Du ska laga vilt idag och ja. Du har skrivit en bok här om att laga vilt också. Äter vi för lite viltkött? Ja, det är väl det bästa köttet om man ska se till antibiotika och hur folk lever. Det är väl det bästa kanske. Om man nu envisas med att äta kött så kan man väl äta det som springer omkring i skogen och har det relativt bra. Vad är det som är så bra då med viltkött? Det är ett elände. Det är ju torrt och jävligt faktiskt. Man måste ju ha massor med grädde i det. Man får göra sig själv en björntjänst. Ja, jag är fortfarande kvar i frågan du ställde mig som jag inte riktigt besvarade. Ja, vi kan fortsätta. Vad var det för fråga? Ja, varför ska vi äta viltkött? Och då säger du att det är ett elände egentligen. Ja, då blev det roligt grädde. Och då kom vi bort från ämnet. Ja. Nej, men det jag besvarade ju den faktiskt på en gång. Vad var nästa fråga? Ja. Som vi ska banka ut till ett elefantöra. Alltså en lövbiff. Mm. Har du jobbat på Vickan någon gång? Ja, faktiskt. Jag har jobbat där också. Och på Fem små hus, och Diana-källan, och Catalan, och på Café Opera, och After Dark, och på Rish och... Du ser, jag kan lite i varje fall. Ja, då har jag läst på. Vad bra. Ja. Ja, men det är ju svårt att leva till att börja med. Och sen allt det andra man ska göra i livet är ju väldigt, väldigt krångligt. Så att det är ingen idé man försöker knappt. Ja. Nej. Nu ska jag flytta på mig här. Det är ju bort Per Morberg som står här. Per, vi... Ja, det oroar man sig ju för när man har små barn. Det är ju självklart. Det är det värsta som kan hända. Bland det värsta som kan hända. Ja, verkligen. Det handlar ju om barnen jämt. Så det var ju rejält också. Att det var sin fem... Ja, bord inga visor. Ja. Vilt, är det någonting dina barn har ätit när de har vuxit upp hemma? Ja, det har de gjort. Ja. Hela tiden faktiskt. Vad är det vi ska göra nu? Innanlår älg. Ja. Har du skjutit älgen själv? Ja, en liten älgkalv, LK. Ja. Därför är den så ljus. Har du skjutit den själv? Vår lilla herrklubb där. Ja. Där damer också får vara med. Med dessa mitotider. Och i och med att jag har så enormt begränsad tid, jag blir så stressad då, så gör jag det här ganska raskt. Jag är så ovan att inte ha liksom full tid hela tiden, så försöker jag klämma in allting. Det är väldigt orytmiskt det här. Ja, vilket jag är ju så dansant normalt. Jag tycker det går bra faktiskt. Så tar vi lite grädde och har kameran. Den fångar dig. Den finns lite överallt. Finns till och med kamera i taket. Din röst, din kamera är någonstans i rummet. Ja. Och sen kan jag bara tala om att ni ska skaffa en gasspis här. Det står ju människor att laga mat här dygnet runt i den här kanalen. Ja. Helvete, skaffa en riktig spis. Ja, det går inte att laga mat på den här. Vi spyr ju jag ska framföra det. Och då är jag ändå nu kan jag presentera den idén. Som du hör. Bor du vill? Nej, det gör jag inte. Nej, då är det svårt kanske att skaffa en sån. Och sen tog jag smör. Kanske ska man ta en klick till. Ja. Och sen tar man salt. Mycket salt. Nej. Det är nästan som en Viagra, säger de som kan sånt här medicinskt. Ja, ni kan ju se själva hur fruktansvärt lagom bitigt det där blir nu. Det ser väldigt fint ut, det måste jag säga. Mer sån. Ja. Men vänta innan du säger något mer nu, ska jag visa. Ja. Då går man och tar en rulle papper. Men det här vill jag ägna lite tid åt. Kan vi göra det? Vi väntar en liten stund och så gör vi så att folk verkligen tittar. Nej. Och nu har jag alltså bara börjat. Ja, jag förstår. Vill du på något annat så kan jag ta det här sen. Det här lite har jag med. Vaniljstång, kanelstång, samt... Det viktigaste var att saffran.
massor, mycket mer saffran än vad som står i några recept som för övrigt finns i min julbok. Ja. Det är så himla svårt det här med att vara på tidsbunden. Man kan ta bort den där lilla så står den snyggt. Har ni sett på fan när han dansar jazz? Nu ska vi se. Där. Jag tror jag faktiskt bara... Motherfucker. Vilken tur jag har att få vara med dig här idag. God jul då, Reinfeldt och alla andra svenska folket. För nu firar vi jul idag. Jag kan alltså jobba med min fotograf och med mig själv hemma. Jag jobbar mycket med mig själv. Ja, alltså det är ett show, Claes, min gamla kamrat. Och tajma detta för att det ska bli underhållande. Därför att jag har aldrig varit med om något liknande. Jag kommer aldrig mer hit. Men det blir väldigt bra. Och den här tar... Nej... Det är det jag säger. Det är svårt det här med tajmingen i... Ja, det är en utmaning. Ja. Men där ser det bättre ut. Den tar nämligen bara exakt 12 sekunder på varje sida. Där skulle jag haft en stekspade som jag kan ordna en där kanske. I plast också. Det är precis det jag brukar använda. Massor av svartpeppar. Ser ni hur den drar ihop sig, den lilla jäveln? Så. Och sen... Mycket salt. Sen får man prova med den där otäcka saken. Nu börjar den blöda lite grann. Ja. Under tiden så har jag kokt den här oxfonden. Och det gör man som man gjorde förr i världen. När man hade en sil som jag inte har kvar längre. Ja. Där vänder vi på den. Tjapp. Och så lägger man en sån där liten rackare. Att jag har fått det här så jävla och ser så gott ut, det är ett under. Lite löst kanske, men vad gör det i en kvinnas liv? Jag hade en pepparrot, var är den någonstans? Där. Unga kockar, de gör så långa stränglar som de lägger för att det är snyggt att bygga, men då får du inte den här... Får jag ställa den här? Ja, det går ju väldigt bra. Ja, det går väldigt bra. Vad ska vi säga ska om vad ska jag berätta om? Ja, vi får berätta vad det är för sånt. Ja, jag ska gå hit först och hämta de här bara. Det är det värsta jag vet på restaurangen när de håller på och pratar om maten så står den och blir kall. Så, ja, ni har redan fått dukningar där, vad är det? Ja. Kan ni äta medan jag ska berätta om vi det här? Äter. Vi får väl äta det är så här. Roligt, det är faktiskt så här. Att när jag lagar mat, oavsett om det är så där vid på scen eller på tv eller även när jag är hemma och någon kommer förbi, så tycker jag att det är så vansinnigt roligt. Ja. När man får se... Det var därför jag, Claes... Vi avslutar med att äta här i varje fall. Jaha. Så pratar vi vidare med. Tack snälla alla som har tittat. Ja, är det klart redan? Mm.